Mm, då har vi Niamko Saboni och Jimmy Åkesson här i studion. Välkomna! två. Tack, tack. Eh, Niamko Saboni, du är ju en av dem som reagerade starkt på den här tweeten. Vad var det som gjorde att du reagerade? Först vill jag säga att det, det har framställts som om vi reagerar på Jimmy Åkessons politik om noll invandring till Sverige. Det är gammal politik och vi kommer kunna ta debatt om sakfrågan för att vi tycker det är fel, på samma sätt som vi tar debatt om andra sakfrågor med andra partier där vi tycker att de har fel uppfattning. Vad jag reagerade på, och fler ledare, reagerade på det är hur Jimmie Åkesson torgför sin politik genom generaliserande, nedsättande beskrivning av sina medmänniskor. Och För varje gång som Jimmy Åkesson uttalar sig så så finns det ett barn, det finns en ungdom där ute som tar åt sig av detta. Och då är det viktigt att jag och andra reagerar och visar de här barnen och ungdomarna att det finns en annan sanning. i Sverige. Och Sanningen är den att i Sverige döms vi för våra handlingar, inte för vårt ursprung. I Sverige bedöms vi som individer och inte som en del av ett kollektiv. Bara för att jag eller mina föräldrar föddes i ett land som Jimmie Åkesson, Åkesson anser har en kultur som är långt avlägsen från den svenska så betyder det inte att du inte har rätt att vara i Sverige. Sen är det viktigt när Jimmie Åkesson förklarade att det handlar om hederskultur. Ja, men det är ju såna som jag, med rötter i Afrika, såna som Sara Mohammed, med rötter i Mellanöstern, som kämpar mot hederskultur. Det är tack vare oss som de här uttrycken som hederskulturen tar sig idag är kriminaliserade. Och det här är ju viktigt. att Om Jimmy som verkligen vill komma in i matchen och bekämpa hederskultur, då får han göra det på ett seriöst sätt. Vi har gjort det, fast parallellt med vår kamp som beskrivs, beskrivs med generaliserande nedsättande ordalag av rasister på det sätt som Jimmy gjorde. Vi gör det i kampen mot kulturrelativister på vänstersidan som på riktigt menar att alla kulturer är lika mycket värda oavsett uttryck. Och vi gör det mot islamister som också rättmätigt menar... Jag ska att ta vi ska låta Jimmy också ja, svara. på... Det, alltså men, ja. men det är det här. Det här. Finns, det finns alltså rasister, kulturrelativister och islamister. och Trots alla dessa så är det såna som vi som kämpar mot hederskultur. Nej, det, är ju ett faktum att det är tack vare den politik som den regering som du själv satt i och tidigare regeringar och även nuvarande regering den tack vare den politik som de för som vi överhuvudtaget behöver bekämpa hederskultur i Sverige. Vi hade inte behövt göra det om vi inte hade haft en belastande alldeles för stor asylinvandring. Vi hade inte behövt hantera islamism i Sverige om vi inte hade haft en ansvarslös asylinvandring. Vi hade inte behövt hantera barnäktenskap, månggifte vi hade inte behövt hantera på det sätt som vi Vi ser idag. förnedringsrån hantera gängvåldtäkter på det sätt som vi ser idag, om ni hade fört en ansvarsfull politik. Och Det är det jag pekar på i det här inlägget, som egentligen inte är en tweet. Det är ett Facebook-inlägg som är betydligt längre. än det här egentligen. Men jag måste bara jag bara... pekar på eh, helt uppenbara problem. att Asylinvandringen i decennier har varit en belastning ekonomiskt, socialt och kulturellt. Bara... Och Det är ingen nyhet att de andra partierna förnekar det. Men det är ett faktum. Det är få som ifrågasätter att, det att de problemen hedersvåld och så vidare, eh, finns i Sverige men de som har reagerat, då, bland annat många partiledare, de uppfattar det ju som att du generaliserar om en väldigt stor grupp människor. Nej, de uppfattar inte det så. De låtsas att de uppfattar det så för att de tycker inte att jag har rätt och de tycker inte att man ska prata om de här problemen. Man tycker inte att det är ett problem, man tycker inte att man har fört en felaktig politik som har skapat det här. De här problemen som vi pratar om, de har inte växt upp här som svampar ur jorden. De är ett resultat av medveten politik för att använda ett, ett väldigt populärt uttryck nu för tiden, berott mod. Ni har vetat precis vad ni har gjort. Ni har fört en fullständigt ansvarslös politik. Den har inte varit naiv, den har varit i högsta grad medveten. Den har skapat sociala problem, den har skapat en ekonomisk belastning inte minst på välfärden och den skapar också kulturella inslag i Sverige som vi inte hade haft om vi inte hade haft den här invandringspolitiken. Det är det jag pekar på. Sen måste man inte tycka att de här inslagen är fel. Man kan tycka att det är bra med hedersförtryck man kan tycka att det är bra med islamism. om man vill det. Jag tycker inte det. Men att förneka att det är invandringens fel att vi har de problemen i Sverige idag, det är ju att fullständigt köra huvudet i sanden. Jimmie Åkesson tycker att du förnekar själva innehållet i det han säger. Nej, jag förnekar inte innehållet. i Det Han säger att det finns hederskultur i Sverige som vi bekämpar. Jag... Varför finns det hederskultur? i Sverige? Är det för att det det har kommit upp här Nej, på men, ingenstans? Är det för att ni har importerat här. hederskultur? Jag värnar asylrätten. Och människor som söker asyl för att de behöver skydd så ska Sverige vara en fristad. Och när vi ska bevilja asyl så kommer vi inte fråga vilken kultur är du är ifrån. Utan man ska få asyl för att man har skyddsskäl. När man väl har fått uppehållstillstånd... Ja, det är klart att om man vill utöva hederskultur då begår man kriminell handling. Och Det ska hanteras, precis som vi hanterar vilken annan kriminalitet som helst. Så att Vi förnekar inte problemen, men att problem finns betyder inte att människor med skyddsskäl ska få komma fanns till ju Sverige. Inte. Ni importerade ju problemen. problemen fanns ju inte. Det är Er politik som har skapat problemen i Sverige. Och vi... jag, ni kan vara stolta över det om ni vill. Jag tycker att det var fel. Det, hela min politiska gärning i över 25 år har gått ut på att påpeka hur många fel ni har gjort, hur det har förstört vårt land hur det har segregerat, hur det har splittrat oss hur det har urholkat välfärden. Vi inslag vi har fått kulturellt som inte hade behövt ha här om ni hade fört en ansvarsfull politik. Och det är det vill, som den här vill, debatten handlar uppe, om. Och, och, det kommer ju aldrig bli ansvarsfull politik så länge vi säger att vi värnar asylrätten. Där har ju vi olika åsikter. Ja, men Asylrätten värnar du inte genom att människor tar sig från, genom land, land, L land, måste land, ni land ni för att komma till Sverige. Få, få svara, Sverige är inte första säkra vill, land för vill, de ni måste som kommer ni hit. Hon ja, säger en massa saker som inte stämmer. Det stämmer. Vi värnar asylrätten. Du vill ha noll invandring. Och, och dessutom... Nej, jag, är inte heller. Jag vill inte nej. ha noll invandring. Jag vill ha noll invandring som är socialt, ekonomiskt och kulturellt belastande. Det är inte samma ja, sak. Nej, men Då vill du inte ha asylinvandring. Då. Därför att det är inte asyl... Asylinvandring kommer ju inte från andra EU-länder. till exempel. Nej. Så Den typen av arbetskraftsinvandring den håller vi med om varandra, men jag säger att vi värnar asylrätten. Och därför är det viktigt att människor som kommer till Sverige inte ska få nej att få skydd, eller att få skydd i Sverige på grund av den kultur de kommer ifrån. Ja, jag och du vet att vi har samma stora problem redan. Samma människor som kommer från de här kulturerna är också samma människor som bekämpar den kulturen. Vi vill ingenting annat än en frihet som ges i Sverige. Att vi ska bedömas som individer och inte kollektivet. Det är det vi alla kämpar för. Sen håller jag med om att det här samhället, vår politik och det har handlat om att vara generösa i migration, men sen bara ha väldigt låga förväntningar och krav på människor och släppa in dem i samhället. Och Det måste vi göra någonting åt. Det har mitt parti försökt göra sen början på 2000-talet. Och Ni har inte lyckats alls. Nej, om... Det säger ju någonting om att det kanske Nej, vi, är volymerna på invandringen vi, som är problemet. Vi, vi fortsätter att göra det. Och Vi har ju suttit nu ett helt år i migrationskommittén vi, vi, asyl... ja, vi, vi ska strax prata mer om frågan om ett asylstopp. Vi ska strax prata mer om frågan om ett stopp för all asylinvandring. När man lyssnar på er här så låter det som att ni står långt ifrån varandra. Samtidigt då så ska du, Nyamko ge ett besked snart. Hur ska ditt parti göra? när det gäller Ska ni lämna januarisamarbetet? Ska ni stödja en eventuell moderatledd regering istället som kommer vara beroende av stöd från Sverigedemokraterna? Och vi kan ta och lyssna på vad Ulf Kristersson sa här i SVT för några veckor sedan. Jag tycker även att Sverigedemokraternas retorik har förändrats en del de senaste åren. Och Vad tänker tror, du på då? I de samtal som vi har haft när det gäller till exempel eh, kriminalpolitiken, när det gäller eh, invandringspolitiken, när det gäller eh, en del av eh, ja, energipolitiken, så tycker jag att de har varit seriösa och konstruktiva. Och de har varit lika konstruktiva som alla andra under coronapandemin. Nyamko Sabuni, håller du med Ulf Kristersson om att Sverigedemokraterna har förändrats? Nej. Sverigedemokraterna är samma parti idag som de var 2010, de, när de kom in i riksdagen. Med Sverigedemokraterna, jag menar vi ska gå i hård konfrontation mot deras värderingar. Det finns många partier som tycker olika från vad vi tycker. Sen finns det väldigt få partiledare, för att säga kanske bara en som uttrycker sig ovärdigt om sina medmänniskor. Men vi har redan suttit i förhandlingar med Jimmy, Åkessons partier, med Jimmy Åkesson själv i migrationskommitté och diskuterat migrationspolitik. Ja, men, och hör människa. och öppna. Förlåt, förlåt, förlåt att jag avbryter. har och öppna. öppna. Nu sa du igen här att jag uttrycker mig ovärdigt om ja, mina Ja, det gör du när du på. uttrycker generaliserande att jag har människor är medlemmar. Jag har inte uttryckt mig om någonting annat, annat än den invandringspolitik som du är ansvarig för. Det är den jag uttrycker mig ovärdigt om. För jag tycker inte om den. Den har förstört mitt land. Det är därför jag inte alls mm. tycker om den politiken. Jag uttrycker mig inte om våra nu vill jag ställa några frågor till Niamco Saboni. Strax ska du får komma in igen. För jag vill fråga dig, Tunga liberaler vill ju just nu då att ni ska lämna januari-samarbetet och istället stödja Ulf Kristersson. undrar jag, En sån här tweet, som du reagerar så starkt emot påverkar det din inställning till att eventuellt vara underlag till en regering som blir beroende av Sverigedemokraterna? Jag kommer berätta vilka vi vill samarbeta med och jag tror inte på isolering av partier. Jag tror på att göra gemensam sak, där man delar uppfattning och att pågå i hård konfrontation där man tycker olika, bland annat i värderingsfrågor. Vi har suttit ett helt år och förhandlat i migrationskommitté och hör det, det blev inte som Jimmie Åkesson vill, Det blev inte heller som Miljöpartiet vill. Så att Det är så parlamentarismen fungerar. som att du är öppen för att stödja en regering som, som ändå är beroende av det parti som du har uttryckt väldigt starka negativa åsikter om. Du ska förstå det som att jag kommer inte bidra till att man isolerar partier. Sverige som land, och vi som liberaler har aldrig ute i världen sagt att vi ska isolera länder vars styre och ideologier vi inte delar. Tvärtom, vi finns i Nordkorea, vi förhandlade med Sovjetunionen, Kuba, Iran, Irak. Det är likadant här hemma. Det men... finns partier som Sverigedemokraterna, Vi kommer inte att dra... Men bara för att klargöra, du har sagt så här. Jag förstår att det är jätteintressant för dig. Vi kommer inte att dra järnredå gentemot ett parti i riksdagen. Utan Vi ska gå i hård konfrontation där vi tycker olika och där vi tycker lika så ska vi göra gemensam sak. Det så du, kan det tänka dig, för du har sagt att du inte vill budgetförhandla med Sverigedemokraterna. men du kan tänka dig att stödja en regering om det är de som budgetförhandlar med Sverigedemokraterna. Nej, vi får, åter... vi får återkomma till det svar som vi har sagt att vi ska ge en framtida samarbete. Vad jag har sagt är att Jag kommer inte bidra till att man isolerar partier, för det är inte så vi vinner en större inkludering i landet, är inte så vi gör Sverige mer frihetligt. Vi ska se till att fokusera på politik och lösa samhällsproblem. Vi ska se till att det inte finns några utsatta områden 2030 och då gör vi det med det parlamentariska underlag som finns. Jag tror att det är väldigt svårt att lösa samhällsproblem om man inte först erkänner samhällsproblemen. Och Det är lite det den här debatten borde handla om. Men när det gäller det här med regeringssamarbete... Och så, det är jätteintressant vad ett parti med 2,8 i opinionsmätningarna tycker. om det jag är inte beredd att göra vad som helst. Jag är inte beredd att stödja en regering där Nyamko Saboni ingår till exempel, om det, det här, om det är det här som är verkligheten. Men du jag vill Då får ju ni anpassa konkreta... jag, såklart efter, efter verkligheten och efter den politik som är rimlig. Det är ju inte bara Saboni som har reagerat. utan Även då, eh, Ulf Kristersson och Ebba Busch har ju tagit avstånd från hur du uttrycker dig. Eh, och inget av de partierna vill heller se ett asylstopp. Och då undrar jag, Är du beredd att backa på det här kravet på ett asyl och anhöriginvandringsstopp för att få till ett samarbete? Alltså det vi behöver ha det är ett nettominus. Vi kan inte fortsätta som vi har gjort. Vi behöver se till så att det är fler som inte ska vara här, som lämnar landet, än som kommer hit. Därför att Sverige har så stora problem som vi har idag. Jag förstår att andra partier inte tycker det. De har ju själva varit med och skapat den här. Men är du beredd att backa från det där, de här kraven det ska, för att få det, till ett möjligt? För ett högre mig samarbete. är det exceptionellt svårt att kompromissa kring just det. Därför att om man inte köper det, då har man heller inte förstått vilka gigantiska problem vi står inför. Men för mig är det inte det intressanta om vi får ett asylstopp eller inte. För mig är det intressanta nettot. Kan vi se till att de tiotusentals människor som är här illegalt inte, längre är här illegalt. Kan vi se till att de tiotusentals människor som har fått ett avvisningsbeslut eller en utvisningsbeslut utvisas de facto ja, då kanske det finns utrymme för en viss invandring. Det är nettot som är intressant. Men Det där är ju ingen som ifrågasätter. Du hör ju på din retorik. Du vill få medieljuset på dig genom att säga saker på ett visst sätt som folk reagerar på, för att sen säga det som är självklart. Men jag har sagt samma har suttit i riksdagen fått, i elva år Jag har sagt nej, samma sak i elva år. Det är, ja, det är du som reagerar du, för att få medieljus. Du som har behov av du förklarar inte jag. just nu att du tycker att de som har fått nej på sina asylansökan ska lämna landet. Ja. De som bor i skuggsamhället ska lämna landet. Ingen i Sveriges riksdag ifrågasätter det. Och Ändå ingen. händer det inte. Det Vad märkligt. Det är ja, en annan sak att man inte lyckats, men det är ingen som ifrågasätter det. Där. Jo, det är alla andra ifrågasätter Nej, det, är det, inte. det. Jimmie Åkesson, du hoppas ju då på en regering till höger efter nästa val. och Det är då en regering som ni ska förhandla med för att ni ska ge ert stöd. Vill du ha Liberalerna? vill du ha över Liberalerna i ett sånt samarbete? Ja, det bästa är om Liberalerna åker ur riksdagen. Naturligtvis så blir det fler mandat åt oss andra. Så att det är ju mitt mål. Naturligtvis. Vi kommer inte att åka ur riksdagen. Och, och SD måste vänja sig vid att i Sveriges riksdag... så är det... Ja, man får inte igenom ett förslag bara för att man som ensam parti tycker någonting. Man måste bygga majoriteter. Och I det här fallet så är det många frågor där SD inte har någon majoritet. Men det finns också andra frågor där det sammanfaller med andra partiers uppfattningar. Och det är det är de kan driva. Nu, nu pratar vi om vad som ska hända efter nästa val. Ja, och min ambition är att få fler väljare än vad jag har idag. Ja. Och Det tror jag att jag kan få. också. Framförallt Om vi då är ensamt det är det parti som faktiskt kan prata om en verklighet som människor kan relatera till då tror jag vi kommer få fler väljare än vad du får. i alla fall. Hörrni, jag tackar så mycket för att eh, ni kom hit. Innan ni går härifrån så vill jag bara fråga dig, Jimmie Åkesson. Vi ska strax titta på ett inslag nu där eh, moderata profiler tycker att ni och Moderaterna borde göra upp före valet eh, så att eh, väljarna vet vad, ni faktiskt kan tänkas, eh, vad det kan komma att handla om för politik efter valet. Tycker du att det vore bra med någon sorts gemensam valplattform? Jag har uttryckt vid tidigare att jag tycker att det hade varit väldigt bra om man kunde meddela väljarna ungefär vad de får. Om det sen innebär ett gemensamt valmanifest det tror jag inte är realistiskt. Att tänka sig. Jag tror inte ens att det är realistiskt att man kanske offentliggör någonting sånt. Men jag tycker att det är viktigt att vi innan det blir val är överens om det vi kan komma överens om, så att vi vet förutsättningarna. när vi sen ska förhandla Men efter ska valet. inte väljarna få veta? menar du? Jo, naturligtvis. Vad jag vill driva och vad de olika partierna vill driva. Och Det optimala, men inte var hade, varit, det överens optimala hade naturligtvis varit om vi hade kunnat göra som Alliansen gjorde 2004. Men jag tror inte att det är realistiskt. Men det är klart att jag hade gärna sett en sån utveckling. Mm.